Ahmed Sassou och Ayan Sensi. Yeah. Lär oss att hata snabbare än vad vi lär oss att älska. Det är därför de känner sig frälsta. Pistolen hålls hårt i den högra handen och drogen i den vänstra. Ruset, illusionen kommer först, sist kommer din hälsa. Makten är en känsla som uppstår tack vare andras rädsla. Det sägs att pengar är makt, men det kan inte vara rätt, för att pengar är bara ett verktyg, typ pistol är ett sätt som kan användas mot personer som dallrar med sina ben som fett. Men det är viktigt att förstå att många av dessa mördare, såsom mördade, baxar och knarklangare, är egentligen goda grabbar i smutsen. Men är tyvärr bara en intressant story för journalister och nyhetsankare, fast i nyhetsvärlden ruschen, pengaduschen, massmedierna har fått folk att tappa lusten på livet, och de hittar ni hängandes vid viadukten. Ibland så tar jag tag i min tröja, trycker upp mig själv mot väggen och frågar: när ska gatuvåldet avta? Men det verkar enbart bara vara ett avtal mellan parter som aldrig har avsmak och våldets blodiga resultat. Men jag antar att det hela handlar om en smaksak. Det är typ samma sak som när politiker försöker sälja JAS-plan i en pågående antikrigskampanj. En jävligt smart plan. Det handlar dock sällan om att det är sinnessjuka grabbar som dödar varandra. Gatan är politik, rikspolitiken är samma. Så nästa gång brorsan sitter i häktet finns det även andra vi kan klandra. För att kostymen går dit vi inte får. Så det är klart ortbarnen sjunger "orten är vår". Och de enda gångerna vi är där är då vi spelar Monopol. Och det är då vi lär oss att trampa ner på varandra. Dags att lägga på ett kol. Men ibland så kommer någon i vägen, och då förvandlas dina stålar till stål och blir penetrerad kroppar. Får se hur mycket du tål, och sorgen den dämpas av pillren som poppar när din mamma fäller en tår. Men du har glömt hur fucked up dina nära kommer må. Men jag älskar dig ändå. Pistolen gör inte skillnad, och visst vem jag för att blanda in mig i era affärer. För jag vet att det ibland kan handla om pengar när ungdomar försöker göra gatukungskarriär för att skina och hoppa över barriärer som skapats av misslyckade politiska åtgärder. Så när mina svenska, arabiska, kurdiska, afrikanska, jugoslaviska bröder ligger med blod rinnandes från deras tinning, och blodet på händerna från en annan bror, är det bara vårt förlust, ingen har fått sin vinning. Ni dödar varandra över droger som om du vore Afghanistan. Så till slut kommer ni döda oskyldiga som israeliska flygplan. Ni som redan är i spelet, ni är det, jag kunde inte säga något mer. Men tänk på att barnet tror att det är en rolig lek, ser er och följer förebildens fotsteg. Om jag lever tills den dagen jag får barn, så ska de lära sig att älska innan de lär sig att hata. Lära sig att vara raka i ryggen så de inte behöver att skaka på benen. Och de ska lära sig att prata, använda sig av ord istället för mord, det är det som gör oss smarta. Lär barnen boken, inte vapnet, snälla sluta lata. Jag hoppas hoppet får oss att titta tillbaka. Man brukar säga att ungdomarna är framtiden, men fortsätter i den här takten så är det inte framtiden vi kommer att vakna. För att framtiden, och det har ni mitt ord på, är någonting hela mänskligheten kommer att sakna. Är det värt att så många dör? Varje tid är knas, det är likadant över alla kontinenter. Vad ska vi göra när vi träder in i mörkret? Tack så mycket, Ahmed Sassou.